Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska vi titta på dragöglor, stöben, reflexer och bakljus som man kan ha till kärror och vagnar. Och det här är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och om vi tittar där jag står vid här, det är en gammal kärra som jag har tänkt göra om lite saker på. Tittar vi längst fram här så har vi ett fast drag. Den här är ju då gjord för att dras med jordbruksdrag. Men jag behöver kunna dra den här med en hitchkrok. Och en hitchkrok får ju inte plats i hålet som är här i draget. Så därför tänker jag byta det. Sedan ska vi även montera ett stöben för att slutligen titta på det här med lysen och reflexer. Och som jag nämnde då, Olsson Parts. De har ju flera olika varianter utav dragugglor i sitt sortiment. Och det jag håller i här, det är en 25 tons dragögla som är ledad. Och den här, den är godkänd för 40 km i timmen. Och de finns även i fast utförande. Den här är också godkänd för 40 km i timmen. Och det här jag pratar om är jordbruksdrag. Tittar vi på den här så har vi ett ganska stort hål här i mitten. Och det är ju för hitchkroken. Men vill man ändå dra den här med ett jordbruksdrag så finns det ju bussningar i olika storlekar som man kan lägga i så här. Här har vi en som är mindre ändå. Om man har ett jordbruksdrag med en lite mindre tapp. Så att bara för att man byter till ett annat drag så betyder ju inte det att man låser fast sig. Och jag tänker att vi tar och börjar på en gång med att byta till det här draget. För att jag vill ha ett ledbart. Och det är ju för att jag kommer att köra av och på ifrån åkern med den här. Och ni vet, då kan det bli att det bryter i sidledes så här. Och då är det väldigt bra med ett vridbart drag. Och det här med placering. Vart ska man sätta det? Ja, det här får ju både traktor och kärra bestämma. Höjdledes och längsledes. Hur man vill ha det. Och det jag ska göra här, det är att vi ska skära av det gamla draget. Och så monterar vi det här draget under till här. Och det har att göra med att jag ska dra den här kärran med en traktor som har ett lite lägre drag. Och då passar det bra. Så att vi sätter fart på en gång och kapar av det här för att sen montera det nya. Så, då var ju det gamla draget ett minne blott. Och nu har jag dessutom slipat till kanterna så man inte ska göra illa sig. Och innan man då monterar det nya draget så tycker jag att man ska borra in en smörjnippel. För det gör ju att draget håller mycket längre. Och det här är ju någonting man ska vara vaksam på. Om man har ett ledat drag på en kärra hemma. Att man håller koll på glappet. Så att det inte glappar för mycket. Det händer ju olyckor ibland. På grund av att folk kör med för dåliga drag. De har använts för mycket och smorts för lite. Vilket gör att diametern på draget blir mindre. I halsen här där hylsan ligger. Och det händer ju då helt enkelt att draget går av. Det kan ju bli katastrofala följder. Så var vaksam på glappet. Kolla så det inte glappar för mycket. Och ibland så kan det ju räcka att byta bara själva draget. Men när hylsan också sliter måste man ju byta den också. Så
med det sagt så tar vi oss till arbetsbänken. För att jag vill ju plocka isär det här nu när vi ska borra in en nippel. För borrar jag rätt i här nu, då kommer jag ju borra i draget också. Vilket medför en försvagning. Så vi ska slå ur låsstiftet här nu, skruva lös muttern och plocka isär, borra, gänga, sätta i nippel. Så där, nu är det borrat, gängat och klart. Och det jag även gjorde, som ni inte fick se, det var att jag putsade på insidan här. Och det är ju för att få bort grader, så att det inte ligger och nöter på draget sen. Man bör ju även göra rent hålet noggrant, så att det inte följer med föroreningar ut i fettet sen. För det kan ju förorsaka ett ökat slitage. Och när de här sakerna är gjord, då är det ju dags att skruva dit smörjnippeln. Och jag gängade ju då M6, alltså 6 mm. Och det behöver ju inte vara grövre. Det viktiga är att man får dit lite fett. Och här har vi ju nu en smörjnippel som är helt oskyddad. Och det tänkte jag vi skulle ändra på. För ni vet ju hur det är. Rätt vad det är kör man i någon sten eller någonting annat. Och är den här nippeln oskyddad, då är den borta sen också. Och ett sånt här skydd, det kan ju vara till exempel en gammal mutter. Eller en rörhylsa. Jag ska se vad jag hittar, så ska jag svetsa dit det. Och sedan är det dags att bulta dit det här. Nu har jag fixerat fast draget. Och det är dags att svetsa. Och vad bör man då tänka på vid fixeringen? Jo, först och främst
så är det ju väldigt viktigt att draget är rakt i längdriktningen. Och sedan vill man ju även att det ska ligga vågrätt när dragstången är i rätt läge mot draget på traktorn. Och i det här fallet så kommer jag svetsa fram till nu för att sedan släppa tvingen och vinkla draget lite uppåt så här. För att det ska ligga rätt sen när jag sänker ner kärran. Och vad gäller svetsning så ska man ju svetsa längsledes. Och det jag kommer att göra sen det är att jag lägger förstärkningar på sidorna här. Järn. Och de förstärkningarna ska ju vara utav god kvalitet. Det vill säga stålet. Och man bör ju även svetsa på ett klokt sätt. Man ska inte dra på massor med ström på svetsen så man tänker att nu bränner in ordentligt. För att då blir det ju svetsdiken. Och man kan även få förändringar i stålet som inte är särskilt positiv. Så att svetsa med lämpligt med ström. Svetsa längsledes. Se till att inte få svetsdiken. Nu kör vi. Nu är det färdigsvetsat. Och det har gått en stund sedan jag varit klar. Och det innebär ju att det har svalnat. Och då passar det bra att man smörjer det här på en gång. Och samtidigt som man smörjer så är det bra om man snurrar draget så här. Och det är för att man ska fördela fettet i hylsan. Och till en början när man har svetsat så kan man uppleva att det går lite trögt att sno draget. Och det brukar ha att göra med att hylsan ändrar form lite grann när man svetsar. Men så länge att det går att sno så är det ingen fara. Det är någonting som går till sig när man använder det. Och går det inte att snurra, då kanske det är någon som har råkat svetsa ut på draget. Det är lätt hänt och då får man slipa bort det. Och ja, men titta här. Nu har det kommit ut. Vi tar några pumpslag till. Det är billigare med fett än att byta drag. Och tittar vi på det här draget så är det lite onödigt kraftigt för den här kärran. Men jag valde att montera det här för att jag skulle kunna visa på de här bussningarna som finns. Så utöver det här draget och det fasta jag visade så finns det hos Olsson Parts klena röglor som inte har lika stor dragvikt. Och vi har ju då även kulhandskar och kulkopplingar. Och som jag tidigare sa så finns det ju även stödben. Och jag tänker att vi tar och monterar ett sånt nu på en gång. Jag ska bara flytta om pallningen så vi kommer åt att sätta det där det ska vara. Och precis som med dragöglor så finns det olika modeller på stödben. Det finns hydrauliska stödben och det finns vinklingsbara stödben som man kan vrida upp så här när man inte använder det. Och så har vi dem med vev. Och just det här stödbenet har även 2 hastigheter. Om jag vevar med veven inskjuten så går det lite saktare. Och drar vi ut veven så här,
med ett enkelt handgrepp. Så får vi en helt annan fart. Mycket praktiskt. Och det här är ett stödben som man då svetsar fast. Alternativt om man gör ett bultbart fäste som man svetsar i det här. Och sedan bultar på kärran. Jag kommer att svetsa fast det här. För jag ser ingen anledning till att ta bort det. Och för att kunna göra det så har jag skurit till en profil med vinklar. Så jag måste sätta dit stödbenen först och sedan svetsa dit den här. För annars får jag inte dit det. Och när man monterar ett stödben måste man ju se till att man sätter det så pass att det går upp tillräckligt långt i transportläge så att det inte slår i marken. Och det måste ju även gå ner så pass långt så att dragugglan når upp till draget. Det ska man tänka på. Och här har vi redan smörjnipplar. Här behöver jag inte borra in några. Så sen vi har svetsat fast det här så ska vi smörja det. Och vi börjar svetsa på en gång. Ja, nu sitter stödbenen där. Och nu smörjer vi. Och nu så är det dags att se om Hilding har svetsat så det håller. Jag hoppas det. Titta, nu lyfter det sig här. Och nu kan jag köpa andra växeln här. Och det är för att det inte är någon last på. Har det varit last på så det går trögare, då trycker man in och så blir man lite starkare. Fantastiskt bra. Och vad ska vi göra nu? Jo, nu är det dags att montera lite lysen på den här. För det kan vara bra att ha om man är ute och åker efter vägen. Och här har vi ju då lite olika grejer. En LGF-skylt. Som, för att spara tid för er, jag redan har förberett ett fäste för. Vi har slangskydd. Nej, det här är inte slangskydd. Nu är vi på kabel, så det här är kabelskydd. Ja. Vi har kabel. Och vi har lyktor. Och vi har även en kopplingsdosa. Och det som sitter här är ju en U-balk. Och det är ju bra om man råkar backa mot någonting, för då är ju lyktorna skyddade när de sitter inne i här. Så jag tycker att vi har ingen tid att förlora. Nu tar vi fram borrmaskin så får vi fast det här och sen blir det kabeldragning.
Nu så är de på plats. Bakljus, reflexer och LGF-skylt. Och det som är dags att göra nu, det är att montera kopplingsdosan. Och det är ju till den som strömkabeln framifrån traktorn kommer. Och går in och sedan så grenar det vidare ut till bägge bakljusen. Och det här är en ganska stöttålig sak i gummi med ett transparent lock. Men jag vill ändå placera den här skyddat. Och det ska samtidigt vara lätt att komma åt den. Och då tänker jag att framför balken här blir en väldigt bra placering. Och här står jag nu och pratar i det är en helt fantastisk vinterdag idag. Och nu är det solnedgång. Och det passar ju ganska bra. För att när det här är färdigkopplat, då är det ju dags att prova. Se så att lamporna skiner. Och det blir ju fint då i kvällsskymningsljuset. Kanon! Nu kör vi! Det var den sista kabeln. Och som ni ser så är det ganska mörkt ute nu. Och det tog lite tid det här. Man måste ju vara noggrann när man drar kabel på en kärra. Kabel som går hela vägen fram, den drog jag in i ramen. Och det är ju lite svårt att filma. Och så fort att jag har satt hit det här locket nu så ska vi provköra. Men vad bör man då tänka på vid kabeldragning? Jo, det är ju att man inte drar kabeln runt ett vasst hörn till exempel. Så att det inte ligger och skaver och riskerar att gå sönder. Och jag fick ju användning för kabelskyddet nu på utsatta ställen. Och vad gäller kabeln längst fram med stickproppen, så brukar jag ta en liten extra bit. Om man till exempel glömmer stickproppen i och åker iväg. Så att man behöver skala om kabeln. Lite extra kabel där brukar aldrig vara fel. Men nu så är det här färdigt. Så jag tänker mig att jag springer fram till traktorn som jag redan har kopplat och gjort klart. Och slår på blinkers och bakljus. Och det vart väldigt bra med dragöglan. Det stämmer bra. Har vi något lyse här bak? Jajamensan. Och det blinkar på bägge sidor till och med. Ja, nu är ju det här ekipaget trafikdugligt. Och tittar vi här så är det ju, det är ju lite tråkigt det här. Det ser lite visset ut med färgen här. Och det gäller ju även fram där svetsningarna är gjord. Där skulle man behöva måla. Och tanken är att den här ska gå efter en Volvo BM. Och då kan man ju köpa BM-röd hos Olsson Parts om man vill. Finns ju även andra kulörer. För målar man den här BM-röd då passar det ihop med traktorn. Ja, vi får se hur det blir. Det jag ska passa på att säga nu, det är att tack för att ni tittar den här gången. Vi ses vidare i en annan film. Och lycka till nu med både stöben, dragöglor och lysen. Hej med er!